Vi försöker hela tiden hitta det som verkligen är relevant för våra kunder. Det är därför vi också ville testa account-based marketing, för att det är så väldigt relevant då för de specifika kunderna som är otroligt viktiga för oss. Lisa Kahnbrand heter jag och är brand manager på Tele2 Företag. Vilket innebär att jag egentligen vårdar och bygger vårt varumärke genom olika marknadsinsatser och projekt för alla våra kunder och icke-kunder. Erik Anneberg heter jag. Jobbar som advisor inom account-based marketing på bolaget Insync. Account-based marketing är en marknadsföringsstrategi, skulle jag säga, där man väljer att fokusera på ett fåtal extremt viktiga potentiella eller befintliga kunder. Och sälj och marknad gör egentligen allt tillsammans för att uppnå de målen man tillsammans sätter upp. Om det är att vinna affären, komma vidare i en affär, sälja mer till en specifik kund, det beror lite på. Men allt handlar om att sälj och marknad ska tillsammans uppnå ett och samma mål. Anledningen till att vi kände att vi ville jobba med ABM från början var ju det att vi inte når alla på de här företagen. De är otroligt många som påverkar beslut och vi har kanske kontakt med 1, 2, 3, 4 max. Så där känner vi att det fanns liksom ett litet gap. Och vi letar hela tiden nya olika sätt att marknadsföra oss på. Vad vill de verkligen veta och hur kan man nå deras personliga relevanta, mest liksom specifika ämnen som är spot on för deras bransch och så. Anledningen till att vi valde just Insync var ju faktiskt på grund av Erik. Och det är ju mycket som det handlar om. Även fast det är liksom Tele2 mot ett jättestort bolag så är det fortfarande person, people to people, human to human. Sen så tror jag på Insync för att ni är så väldigt nischade och det är det här när man blir för breda för mycket och vill vara allt för alla. Så blir man inte särskilt intressant och därför gillar jag verkligen, alltså ert fokus är ABM. Det känns väldigt, väldigt tryggt för oss. Det vi ser nu är att vi har nått dem. De kommer in och liksom vår digitala närvaro från kunder och potentiella kunder ökar enormt. Och vi ser det är en så här uppåtgående kurva, vilket är det vi vill se och det ni vill se också. Och det förlängda samtalet som sälj har med sina kontaktpersoner. Men nu förlänger vi det ut till deras personer internt. Liksom, så att de får samma information som kanske sägs i de här mötena men så inte kommer vidare. Skillnaden på den här typen av annonsering gentemot det vi gör annars är att det här är helt utifrån kunden. Ni hittar och vi hittar ihop inspiration från liksom allting som de har synligt, allting hur de pratar i sina, liksom, på sina hemsidor, i vilket typ av bildmanér som de jobbar i, så att de känner sig hemma. Så att det ser inte ut som en annons som kommer från oss, utan det ser ut som en annons som kommer från dem. Vilket blir att de hajar till, precis som jag hajar till när jag ser min egen marknadsföring. Och sen dessutom så tar vi upp då ämnen och lösningar som vi verkligen vet att de är intresserade av och då blir det ju ännu mera. Som det pratas om i mötena som förstärker de säljprocesserna som pågår. Men då till fler personer och kanske oftare än de här fysiska säljmötena sker. Så det är både liksom personligt relevant och en frekvens i kommunikationen vi har mot de här kunderna. Det heter account-based marketing, vilket är lite missvisande för då tror man att det bara handlar om marketing. Men det är ju alltså minst lika mycket om inte mer nästan sälj. För att utan dem, då vet vi 1, inte vilka kunder vi ska prioritera. 2, vad ska vi ens säga till dem? Det är väl det mycket handlar om. Jag tror det där också man får engagemanget från säljet. För de inser att allt jag berättar i de här mötena tillsammans med marknad, det översätts i någonting som kommer ut mot min kund ganska omgående. Plus att man får sedan data tillbaka och insikter om vad kunden faktiskt gör när man själv inte är där, liksom, när de är på något sätt anonyma. Ja, men jag skulle rekommendera att jobba med Insync just för att de är experter på account-based marketing och det är verkligen det som ni kan ut i fingerspetsarna. Det känns väldigt tryggt, man får en tydlig översikt också, inte bara det som ni mäter utan ni tar in annan fakta också, andra insikter om hur kunden beter sig digitalt och på en webb. Så det blir ett helt nytt sätt för oss att se hur de rör sig, liksom, vad de läser, vad de är intresserade av och så. Så det blir liksom en helhetsbild, inte bara er specifika plattform i det.